Anna Brolin saknas i Efter fem, beslutet utanför rutan. Anna Brolin syns inte i Efter fem. Det här är varför. Farmen-programledaren Anna Brolin är en av TV4:s mest hyllade profiler. När hon inte syns ute i spenaten, är det i Efter fem-studion som hon gör TV-tittarnas sällskap på eftermiddagarna. Men nu har Anna Brolin inte setts till i rutan på en vecka. Nu berättar hon varför. Därför syns inte Anna Brolin i Efter fem. Ja, Anna Brolin har faktiskt lämnat Efter fem en kortare tid. Hon syntes i rutan förra fredagen, men sedan dess har hon inte dykt upp igen. Nu rätar hon ut alla frågetecken med en bild som gör tittarna gröna av avund. Hon har åkt på semester med barnen. Var Anna Brolin befinner sig under höstlovet är oklart, men hon berättar att hon är på en vulkanö och på bilderna ser vi både palmer och sol. Det verkar alltså inte gå någon nöd på den hårt arbetande programledaren. Strålande sol, blåa bad och gröna palmer är det säkerligen många som drömmer om i novemberrusket, och det är tydligt att TV-tittarna unnar Anna att ladda batterierna. Semester där du värd, skriver en tittare. Det är ni värda, njut av tillvaron, kommenterar en annan. Anna Brolins tuffa bakslag i hemmet. För Anna Brolin är en semester lite extra efterlängtad. Hon drabbades tidigare i år av en vattenskada i sin lägenhet, och har således tvingats bo på annan plats medan köket återställs. I skrivande stund har det gått hela 6 månader. I veckan gav hon alla nyfikna följare en lägesuppdatering, och glädjande nog började ta sig. Nu har hon nästan ett helt kök på plats, och hon berättar att hon ser ljuset i tunneln. Vägen om att få flytta hem kanske är i sikte. 6 months and counting. Jo tack, man kan bli mycket lycklig av att få just det här köpet levererat till dörren, skriver Anna Brolin på Instagram.